Hej och välkommen tillbaka till SSNs YouTube-kanal. Idag med mig, Alice Andreasson. Och ni ska följa med mig hur ett benpass och med fokus på glutes och rumpa kan se ut. Och jag har alltid haft väldigt svårt i början, speciellt i början, att hitta kontakt i rumpan. Och det tänker jag ska vara lite huvudsyftet här idag. Hur jag tänkte för att hitta bättre kontakt med just rumpan och utveckla den, för det är en väldigt viktig del i att bygga en fysik som passar inom bikini fitness. Och idag, dagen till ära, så får jag träna ett ny släpp av leggingsarna. Inte så, men de här leggingsarna, de gör något för fysiken. Jag vill nästan kalla dem rumptightsen, för att de sitter så bra under rumpan, formar så snyggt, sitter jätteskönt, perfekt höjd i midjan, hålla in, snyggt med SSN-loggan, självklart snyggt på posterbundloggan, allt är möjligt i denna värld. I en, alltså inte så, men den här är perfekt när man är brun. Jag är självklart sprungit in med brudna sol här för att vi lite snygg matcha till tightsen. Den här blåla failen är 10 av 10. Så den är förhoppningsvis släppt nu när den här YouTube-videon kommer. Kanske i samarbete med, eller samband med den här YouTube-videon kommer, kanske de här tightsen släpps. Så det är verkligen ett måste-investering. Jag har storlek small, passar mig jättebra. 10 av 10 tights om man vill ha, känna en, om man vill känna sig lite cool när man går in på gymmet och känna lite ökat självförtroende. Och vi släppte ju till och med precis en till nyhet. Den här fina shaken i jättefin rosa. Alltså jag har längtat efter den här så mycket. Alltså jag är jätteglad för det. Och i den här så ser ni att det är en rosa vätska också. Den är inte släppt. Den är inte släppt, men vem vet. Den är ju 10 av 10. Så vi har haft en riktigt bra dag på kontoret och gjort massa roliga saker där, massa nya saker, massa spännande saker. Så stay tuned vad SSN kommer släppa och göra nu framöver. Men med det sagt så ska vi idag fokusera på hur man får bästa kontakten i rumpan. Uppvärmning. Första delen, löpandet. Jag har problem med mina knän och jag har börjat göra massa småtricks i uppvärmningen för att ta hand om dem. Och att gå baklänges har hjälpt mig jättemycket. Så jag brukar köra mina pass med 5 minuter baklängesgång på bandet. Man behöver inte ha någon lutning, men jag brukar ligga ungefär på 2,5 i speed. 5 minuter här, trycka ifrån med hälen. Egentligen är det att köra släden. Helt fantastisk övning och pusha fram och tillbaka. Kör några längder. Men alla gym har inte det och då är löpandet perfekt. Vänd dig om, stå och tryck med ryggen mot. Här, hälen, tryck ifrån. 10-10 övning. Så 5 minuter här, börjar man. 5 minuter på bandet klart, sen bara lite uppvärmning. För nu ska vi få kontakt med rumpan. Och då, om man är väldigt kort här i höftböjarna, om man har suttit hela dagen, allting, stretcha ut över höftböjarna fram. Ett ben bak, här. Skjut fram höften så du får känna det här. Bra stretch fram i höften. Hälen strävar bak ner i marken. Fram, över. Här om man får problem med knäna, för att här vill vi också värma upp knäna, få mycket blod till knäna, så kan man också höja upp foten och stå på en, ja men en platta, en box, någonting. Innan varje pass försöker jag bara hänga ut. Hänga ut, slappna av. Så jag brukar nästan avsluta med och börja varje pass med. Det har hjälpt min ländrygg jättemycket verkligen. För jag har haft jätteont i problem med ländryggen. Men det här bara släpp efter. Axlarna, ländryggen. Så när jag började göra det här hade jag jätteont. Kände att allt var jättetajt. Men nu har jag ingen smärta alls när jag hänger. Första övningen. Adduktormaskinen. Så jag kommer börja med 2 set här. Men jag har varit lite långsam på att dricka. Har de ju avancerade stacks också. Så här fattar man ju hälften av vad det här betyder. Nu är den på max. Nu är den på max. Mm. Då kan vi ju... du som är... Bra med starka likfingrar. Jag har ingen aning hur tung den här maskinen är. Det här blir jättebra. Över din kapacitet. Så att du får en bra stretch. Så 2 sekunder stretch. Öppna upp i höften. Öppna upp allting runt omkring. För att sedan kunna få så bra kontakt igenom som möjligt. Ja, det var ju... En, 2. Alltså jag har haft sån tryck i mina öron hela tiden. Det är så här hela tiden och blåser ut. Helt galet. Så
ett av två set här, så jag kommer göra ett set till här. Så två set totalt på den övningen. Ett två set där uppe med höfterna. Så kommer vi starta idag med bakre lår. Och då väljer jag oftast den sittande, för jag tycker jag får mycket bättre position. När jag kör den liggande så är det lätt att man lägger väldigt mycket belastning i just ländryggen, för att man svankar väldigt mycket när man börjar ta i. Med den här så sitter du mer stabilt. Jag känner inte lägger lika mycket belastning på ländryggen. Väldigt bra stretch i den övningen. Väldigt stabil. Så jag brukar välja den sittande om man väljer sittande eller liggande lårkrav. Ja, då var det här med... Det här på minsta nu eller? Inställningar. Så jag försöker vara så explosiv, alltid, i excentriska... Koncentriskt? Excentriskt. Så alltid i den koncentriska fasen, försöker vara så explosiv som möjligt. Och hålla emot. Cirkus, 3 sekunder. Tillbaka. Explosivt ner, 3 sekunder upp igen. Jag kommer köra 3 set här. Jag vilar oftast vanligtvis 2 minuter mellan varje set. Och rent generellt... Mellan 8-15 repetitioner brukar jag ligga på varje övning. Försöker jag... Det är bra intervall alltså. 8-50. 15? Jaha, jag tror så 50. 8-50 ungefär, så att det finns någonstans däremellan liksom. Så, nej, men ungefär 2-3 set på varje övning. 8-15 repetitioner ish på varje övning. Försöker göra oftast 2 set som är tyngre. Så mer mot 8. Och sedan... Ett sista set som är mer mot 15. Så jag har 3 på den här. Så 2 tyngre. 1 upp mot 15 ish. Kanske 50. Kanske 50, vem vet. Mycket stash här. Här är vi viktigt. Nu ska vi köra bulgariska. Så då tar vi fram remmarna. Eller sen remmar. Greppa mera, prestera mera. Och då måste jag ju självklart ha en snygg tröja på mig också. För att prestera ännu bättre. Allt är möjligt. Den här koftan börjar bli väldigt varm nu. Och även om jag har spelat in mig med 20 lager bruten sol. Så känner jag att det är väldigt trevligt att ha en t-shirt. Inte så med det. Alltså så här, jag tar väldigt mycket bilder i gymmet. När jag har väl sport-BH på mig bara. Men att när man väl fokuserar och ska träna så vill man vara... Man vill extra varm. Ja men nej, men man vill vara covered up. Alltså inte så... Man vill vara täckt med något. Ja men du vill kunna fokusera helt bara på vad du ska göra. Alltså jag tränar i mössa ganska mycket. Jag tycker det är nice att känna sig. Det känns som att man... Eller kepa också. Ja. Det känns som att man är inne i... Men det känns som att man är cool då. Typ som när jag bara tar på mig den här. Det ser ut som att jag har på mig nattlinne liksom. Men det känns så här... Jag fokuserar inte på typ så här... Känner jag mig lite svullen idag... Hur ser rumpan ut? Alltså man släpper allt fokus annars på och bara kan fokusera på vad ska jag göra här idag. En riktigt bra träningspass. Okej, bulgariska ska vi köra nu. Jag har på väldigt fina skor som är väldigt breda. Och jag har känt verkligen, det gör stor skillnad. Om du har en smal sko, en bred sko, vad du har på fötterna också för att få så bra grepp som möjligt. Så det är inte väldigt att köra i strumpor. För att få ett bra stance på bulgariska, sätt dig på bänken. Sätt i en fot. Ställ dig upp. Lägg upp andra foten bak. Och så får man oftast en väldigt bra stance. Här försöker jag verkligen tänka på att trycka igenom hela foten. Ha ungefär hyfsat rakt. Mellan knät och ankeln. Så de är fyrt från en rak linje. Och här verkligen. Alltså lägg fokuset på rumpan deluxe. Men för det lutar inte bara på det här benet. Utan du vill vara stabil. Det är inte bara en enbensövning. Utan det är en tvåbensövning.
så den här, så du håller dig centrerad, så du arbetar med bakre benet på bänken också, så du är centrerad. Men fokuset ska verkligen vara att du känner att du trycker från rumpan med hela foten, inte från här, inte från tån, hela foten trycker från. Känn kontakten med rumpan. Så rent generellt börjar jag tänka, bulgariska är nog en av de övningar som gett mig absolut mest för benen och mest för rumpan. Varje gång jag känner ut bulgariska, då har jag tränat ordentligt. Så det är verkligen en av mina absoluta favoritövningar när det kommer till att träna underkropp och speciellt rumpa. Bakre benet fram, spänner fram höften, känner av kontakt, trycker från hela foten. Vidare en liten stund mellan varje ben, för att annars presterar jag inte alls lika bra på höger och vänster ben. Då blir det ett ben som blir konstant lidande. Och det jag tänker på när du kör enbensövningar, starta gärna med det svagare benet om du har ett sådant. Eller det du tyngs på, kör det först. Nu måste jag verkligen gå och blanda nästa dricka. Nu kan jag inte stå och dricka pump under det här passet. Nu behöver vi lite carbs och reload. För att hålla energin på topp genom hela passet. Inte drinken. Egentligen så brukar jag dricka klart pevion så att det är klart på bandet. Sen bland annat inte drinken. Oj! Till och med så pass fancy så en ny burk här idag. Okej, carbs, rena kolhydrater. Snabbt ut i systemet för snabb energi, bra prestation, bra fokus. Jag tycker det här verkligen går direkt till min hjärna. Jag brukar ta en skopa, 30 gram ish. Jag tycker inte speciellt dieten, alltså det här är guld på dieten för då känner man att man har fogg i hjärna. Och när man dricker den här drinken, alltså det exploderar i hjärnan. Alltså det är helt underbart. Det är i kombination med lite reload. Reload är en aminosyreprodukt, en EAA-produkt, så full aminosyreprofil med kreatin, så man får sin kreatindos om man tar två fina skopor. Även lite C-vitamin, lite glutamin, lite ALA och framförallt elektrolyter. Så har en elektrolytbalans på plats. Och det har hjälpt mig väldigt mycket också med huvudvärk, med bara allmänt fungera bättre. Så att den här kombinationen under passet är guld att inta. 10 av 10. Den är golden. Den golden passion. Och då är man redo med en klunk sån här att köra set nummer 3. En höftlyftsvariant kommer alltid in ungefär. Så att först så börjar vi med insida. Och det är mycket också för att uppvärmningen. Bra rörlighet. Allting på plats. Övning 2. En sida för baksida. En övning för baksida. Sen en riktigt tung övning går in på. Och idag fick det vara bulgariska. Min favoritövning. Sen är det fokus rumpa i höftlyftsvariant. Och jag föredrar att arbeta med maskin. För då behöver jag inte hålla koll på en stång, jag behöver inte hålla här, utan jag kan verkligen fokusera bara på rumpan. I den här övningen, man ska inte överdriva, men det som hjälper för mig är att tänka på att knäna är i linje med höfterna, är i linje med tårna. Så här är en rak linje. Inte bara
här i en svank. Du ska inte vara här deluxe i ett C. Men bara det här lilla så du konstant har anspänning i rumpan. Nörbete, du går fortfarande upp i en svank. Du är inte här för det. Du går fortfarande upp här. Men du är inte här och trycker ut magen, utan du spänner magen. Och det hjälper mig jättemycket. Att känna att du har kontakt. Magen är spänd. Hela tiden spänner rumpan. Släppna aldrig över rumpan i hela rörelsen. Och att arbeta i sån här maskin. För jag gillar att ta knäppa händerna bakom nacken. Och lägga allt fokus på att hela tiden och hålla kontakt med rumpan. Och även om det ser ut så, så försöker jag göra så explosivt jag bara kan upp. Håll emot ner, explosivt upp. Håll emot ner. Och du behöver inte, alltså ta vikten som du känner att du fortfarande har kontakt med. Sen så kan du självklart inte fega för mycket. Och alltid ha deluxe-kontakt hela tiden. Man måste bara köta på också. Men det här är liksom min arbetsvikt på den här övningen. Och så är det med det. Känns jättemycket rumpan. Alltså så här kände jag inte för några år sedan, kan jag lova. Innan jag verkligen övade in på att få, alltså hitta det här med bäckentippningen. Bara de här små. Hela tiden som man inte släpper magen. Du ska inte liksom överdriva som ett C. Men bara hitta spänningen i bålen. Så du kan spänna rumpan hela tiden. Upp, ner, hela tiden spänning. Tre set höftlyft. Nu ska vi köra benpress. Höga, breda, fokus, rumpa. Här får man hitta lite sin position. Jag gillar att komma upp lite på någonting. Det kan vara en vikt, kan vara en liten kudde. Någonting där. Så att i botten är det ungefär en 90 grader vinkel. Man vill inte ha för mycket den här formen. För då blir det väldigt mycket framsida lår mer. Sen behöver du inte vara här uppe så du aldrig böjer på knäleden överhuvudtaget. Men runt 90 grader när jag kommer ner. Allt innan. Spänna ut knäna lite lätt. Känn att du kopplar på rumpan. Känn att du spänner den hela tiden. Kan man hålla den här? Nej. Sju. Alltså jag har nyligen varit sjuk också. Alltså ni vet, 10 reps nu. Det känns som att jag gör de där 50 repsen. Det är helt galet. Men som sagt, vi kommer köra 3 stycken här. Och sen så är det alltid lite svårt. De är alltid med på nya gym. Nu filmar vi här idag. Men jag försöker, som sagt, 2 tyngre set. 1 set som jag tar av lite vikter på. Försöker nå mer 15 reps. Första 2, mer 8-10. Yeah.
Ja, det var ett tag sedan jag tränade hårt. Nu ska vi köra bikiniövning. Nu ska vi köra kickbacks här idag. Vi ska se, jag ska bara ställa i ordning lite här så vi får ordning reda. Kickbacks, en övning som också blir väldigt populär. Och lite olika hur man vill utföra den. Men viktigt för mig är alltid att hitta stabilitet i övningen. Så känner jag mig stabil och jag kan arbeta med muskler som är tänkt. Och speciellt när jag har haft lite svårt att hitta rumpan, lite svårt med ländryggsbesvär, allting till. Så har det varit väldigt avgörande för mig att jag kan vara väldigt stabil i övningen för att verkligen se till att rumpan arbetar. Och då blir det innersta benet lite lätt böjt. Knät emot, håller i bänken, lite olika hur man vill hålla. Men fortfarande lite alltid stolt hållning så att man inte står som gobblet i gymmet. Här hitta benet som ska föras bak, lite lätt utroterad. Så utroterar lite höften. Spänn in i benet. Låt benet gå fram så du får en stretch. Bak. Tipset här verkligen, ha inte ett rakt ben utan böj verkligen lite på knät. Låt framdelen över knäskålen belasta bänken, för när du har ett rakt ben då känner jag också att jag lägger mycket mer belastning i svanken då. Så det lite böjda benet gör verkligen att det här kan bli stabilt och jag kan lägga belastningen på rumpan. Viktigt böjt. För det här kan vara väldigt svår övning att göra tung och utvecklas på viktmässigt. Men genom att ställa upp sig så här så har det verkligen hjälpt för mig att kunna belasta övningen tungt också. Nya toppen. Inte som jag älskar här när toppen bara går rakt över. Superskönt. Superskönt material, bra simpel värdering. Logga. Simpel logga, fin med lite ribbat, det händer någonting. Nice. Ribbat till ribbat. Logga till logga. Enkelt, cleant. Band som går rakt över. 10 av 10. Ett benpass, hur ett benpass kan se ut för mig med mer fokus på rumpa, och det har varit mitt fokus nu nästan hela tiden jag tränar alltid, för det är en sån stor del i att utveckla en X-fysik som det är bikini fitness. Här var mina bästa tips. Stretcha ut i höften, alla små tips med vinklar, hur mycket du behöver faktiskt skjuta fram höfterna, tippa, vad du ska tänka på, hur du ska trycka fram med fötterna. Det som hjälpt mig för att få så bra kontakt i rumpan som möjligt. Så jag hoppas du fick med dig något vettigt från den här videon. Så hoppas du prenumererar på SSNs YouTube-kanal för flera grymma atletvideos och spännande saker som kommer hända. Okej, puss och kram, skumman an, ha det underbart.